Så det är när man inte har blivit tillräckligt känd än, man så här måste fixa sitt eget ljud och så. Okej. Jag heter Anna Söjland, som sagt. Jag är juriststudent, så jag känner mig egentligen lite malplacerad här. Jag blev bjuden att uppträda på Gaius-banketten några gånger, juristernas arbetsmarknadsmässiga bankett. Och det har varit bra, jag har kunnat spela låtar med lite igenkänningsfaktor där då, om livet som juriststudent. Så när jag blev bjuden hit så var jag lite osäker på vad jag skulle komma med, för jag kan ingenting om revision egentligen. Jag vet knappt vad en konsult gör för någonting, förutom att ha tråkigt om man ska tro på alla rykten då. Så jag tänkte att jag får nästan bredda mig lite och kanske bara sjunga om livet på Handels då och för och nackdelar. Så jag hoppas att det kan finnas någon igenkänningsfaktor i det. Yes, det funkar. Välkommen till Handels, tänk att du har hittat hit. Låt mig gå igenom allt du har att vänta. Det finns vänner, det finns kaffe, ganska tysta bibliotek. Det finns megafester efter varje tenta. Välkommen till Handels, öppna dörren och kliv på. Vill du lära dig att alltid sönderstressa? Det finns kunskap, det finns salar, men tyvärr förstörs allt jämt av någon ny förbannad arbetsmarknadsmässa. Det finns Gaius, det finns Gadden, det finns Rekon, kanske mer. Bara tanken på allt stoj så rinner svetten. För man tränger sig igenom varje helfylld korridor. Och man kan aldrig äta lunch i Handelsrätten. Det finns ingen plats att sitta, det finns montrar överallt. Om du fastnar kan du inte återvända. Du måste låtsas som att tanken på en framtid som konsult inte låter som det värsta som kan hända. Tänk också på den stackaren som på andra sidan står, som ska snärja dig och säga något finurligt, och som måste låtsas om att i en tråkig korridor är en mini-intervju typ helt naturligt. Så ett tips, försök att undvik varje människokontakt. Montrars mellanrum är alldeles för täta. Men de flesta går på mässor med ett enda mål ändå. Titta ner och ta allt godis du kan äta. Men man kan ju ha det värre, se på slavarna i crew. De som hela Rekons mässa företrädde. Men de kanske inte networkar så mycket som man tror. För 500 stycken semlor ska grädde. Men nu råkar det vara Rekon, och om jag förstått det rätt finns en ledning som kan stora planer välva. Man försökte till exempel att få Fredrik Reinfeldt hit. Ekonomer tror så mycket om sig själva. Men nu råkar det vara Rekon, och nu råkar det vara fest. Och även om det låter helt otroligt, så med blodet fullt av öl och vin och whisky och likör, kanske till och med konsulter kan ha roligt.